en sån underbart härlig morgon. Hej Rättsmurfen! En poet till hösten. Jag älskar denna årstid så dess färgprakt innan vintergrå kommer kall och snål och svår. Jag fäller så en glädjetår. Jag hatar poeten. God morgon, Slafsmurfen. God morgon, Gammelsmurfen. Duktig fluga. Det var en duktig fluga du har där, Slafsmurfen. Åh, tack, Gammelsmurfen. Han skakar till och med hand. Vill du pröva? Nej, tack så mycket. En annan gång, kanske. Sitt, flugan. Plats, flugan. Snurra runt, flugan. Jag känner doften av snö i luften. Och Sportsmurfens näsa har aldrig fel. Åh, Kurre. Den ser ut att bli svår. Bäst att varna de andra. Hej då! Jo, Muskelsmurfen. Jag har inte tid att prata nu. Vi håller på att spela boll. Här, ta i boll. Åh, boy, vilken smurf idag för en picknick. Gluffs, låt smurfen vänta ett tag. Inte nu, spårsmurfen. Måla smurfen, det är en svår storm som... Spårsmurfen, det är en perfekt dag för att måla höstloven på. Loven pö. En svår storm är på väg. Sa du storm, spårsmurfen? Gammelsmurfen, min näsa har aldrig fel. Och jag känner att en storm är på väg. Jo, ja, du kan ha rätt. Bäst att jag tittar i almanackan. Skräddarsmurfen, kan du se upp en rock åt mig av de här skinnbitarna? Av dem? Då blir det ju en ful rock. Det gör ingenting. Jag förbereder mig för stormen. Stormen? Är du galen? Jag hämtar den ikväll. En storm, säger han. Hela den här byn är full av dårar. Det är den sjunde smurfens år. Då har han rätt. Det kommer att bli ett tidigt snöfall. Kära smurfar! Gammelsmurfen säger att vintern kommer tidigare i år och att vi måste förbereda oss nu omedelbart. Jag tycker åtminstone inte att det ser ut som vinter. Jag hatar vintersysslor. Det är för varmt för att jobba. Vi går och badar. Det är en bra idé. Vi kan skörda majsen senare. Men Gammelsmurfen säger att vi måste göra våra vintersysslor. Tror du att himlen ser ut så där på vintern, va? Nej, egentligen inte faktiskt. Det är en ganska blå himmel med några få moln och starkt lysande sol som... Hallå, vänta på mig! La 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 la. Åh, jag är så varm. Smurfar, vi måste vara beredda på ovädret. Åh, spårsmurfen. Var har du fått den där fula rocken ifrån? Vad är det där för något? En loppfarm! Skratta så mycket ni orkar, men imorgon kommer det att snöa. Spårsmurfen hade rätt. Vintern kommer tidigt. Jag hoppas att alla smurfarna har förberett sig. Min lysande hjärna håller på att frysa ihjäl. Jag hatar att frysa. Kors, så här mycket snö är läskigt. Framåt! Hjälp! Se upp till backen och hela den här baletten. Och här står du och dräller. Hjälp! Framåt, framåt! God morgon på er alla små smurfar. Jag hatar skidåkare. Jag hoppas verkligen att fixa smurfen är hemma så att jag kan få lite mera vedträn. Åh, den där spårsmurfen gör mig vansinnig. Åh, Gammelsmurfen, vi fryser så mycket. No, vi fryser som 17 mycket. Jag förmodar att det är ingen som är intresserad av ett problem till kylan. Kanske jösses den större smurf. Så kall att jag har blivit blå. Men du är blå, kokettsmurfen. Hör det. Räcker inte förrådet av ved till att hålla er varma?
Det har tagit slut, gamle smurfen. Tagit slut? Har ni inte utfört alla era vintersysslor, mina små smurfar? Nej, jag vet inte, gamle smurfen. Vi hann inte avsluta dem. Ja, för så med. Det var en så sövlig dag. Så vi hade picknick. Håll tyst! Kom in, kom in. Jag vill veta hur många sysslor som blev utförda. Jag tog mig en överraskning åt dig, spårsmurfen. Åh, tack så mycket, sprattsmurfen. Åh, det var det värsta. Hörra, kom tillbaka med min rock. Det där är inte roligt, sprattsmurfen. Hjälp! Hörra, räddsmurfen, har du sett sprattsmurfen? Tyvärr. Här får du en överraskning. Tack så mycket. Vi borde inte. Hörru, kom tillbaka. Stopp, stanna. Rättsmurfen. Varför har du spårsmurfens rock på dig? Spårsmurfens rock? Men ja. Gammelsmurfen säger att man alltid ska dela lika. Så det är bäst att du ger mig rocken. För gammelsmurfen säger att... Den gubben går inte, glasögonsmurfen. Släpp muskelsmurfen, jag såg den först. Jag skulle klä fantastiskt i den. Släpp den, den är min. Stopp era tjuvar. Åh nej. Gammelsmurfen, allihopa är förkylda. Så ja, en vinterförkylning är inget som inte lite smurfrot, det kan bota. Oh, du store smurf, är det här allt som finns kvar? Glasögonsmurfen, hämtar du färska teblad i skogen som jag bad dig om? Ja, gammel smurfen. Jag var så upptagen så jag bad latsmurfen att göra det. Och jag var upptagen av att sova så jag bad muskelsmurfen. Det var ditt jobb, inte mitt. Håll tyst! Tack vare ert oförstånd kan vi nu få lunginflammation allihopa, såvida vi inte kan skaffa mer smurfrot. Men hej! Hör på, vi behöver din hjälp. Alla smurfar är förkylda och jag har ingen smurfrot kvar. Det skulle vara ett nöje, gammelsmurfen, bortsett från att vissa osmurfiga smurfar har förstört min rock. Ja, du behöver den för att gå ut i den här kylan. Nästa smurf. Men gammelsmurfen, jag fryser redan. Det är inte rättvist. Och du brukar alltid säga att... Tyst, glasögonsmurfen. Åh nej, nu kommer jag frysa av tårna. Flytta på dig du. Nästa. Du har sett en bra rock, skräddarsmurfen. Tror du att jag inte vet att jag är duktig på att sy kläder? Nu räknar vi med att du ska hitta mer smurfrot åt oss. Alla smurfarna har lunginflammation, förutom du och... Oroa dig inte, gammelsmurfen. Jag misslyckas inte. Smurfrot, smurfrot. Jag vet att det finns här. Aha! Måste vi hitta något att äta, Azrael? Aha, vad är det här? Jag tror att vi har något saftigt godis på gång, Azrael. Aha, smurfrotuppdrag utfört. Hallå, och adjö! Fånga honom, Azrael! Jag ser honom, Azrael. Nej, jag fångar honom, Azrael. Nu har jag dig, din äckliga lille smurf. Aj, aj. Det var en viss liten krabat. Men han är knappast någon match. Hej då, Gargamel. Ha en trevlig dag! Och där åker den sista pinnen in.
Jag hoppas spårsmurfen kommer snart, annars behöver vi inget te. Jag har någonting vi kan elda med, gammalsmurfen. Det är mina favoritsoper. Oj, tack så mycket slafsmurfen, men... Träfliser, bark, kvistar, löv, damm, smuts, fiskben och några grejer och mojsar och mojänger. Det var mycket omtänksamt, slafsmurfen. Tack så mycket. Det var så lite, gammalsmurfen. Tjena mors och hela härket. Var det någon som sa hela härket? Hallå, här är smurfroten. Ja! Det kommer att bli varmt idag, små smurfar. Va? Sa han varmt idag? Han måste skoja. Vad ända in i smurfen? Spårsmurfen är alltid förberedd på allt.